Kostnaden K kronor för att hyra en musikanläggning i X timmar ges av den här formen. 1200 plus 150 X. Så det jag ska göra, det är att i A lösa ut X ur formen. Så tittar jag var någonstans jag har X och skriver om det här sambandet. Byter färg på penna. Jag skriver först K är lika med 1200 adderat med 150X. Sedan så ser jag har X där, så jag tar och subtraherar med 1200 på båda sidor. Så får jag K subtraherat med 1200 är lika med 150 multiplicerat med X. Och om jag vet att 150x är lika med det här, då måste ju 1x vara det jag får om jag delar det här med 150. Delar det där med 150. Så då får jag k subtraherat med 1200 genom 150. Och det här ska vara lika med x. Så där har jag sambandet för x.